Ja, då var det ju som så här att eftersom vi nu ska bedriva distansundervisning på Karlshamns musikskola vårterminen 2021, så är det ju, tänkte jag att då gör vi det så lätt som möjligt. Jag plockar fram min gamla trumbok, Trum- och slagverksskola. Den gavs ut 1998 på Warner Chapel. Ja, tack Ingmar Hane för att du trodde på mig. Det är många år sedan, men jag har haft stor glädje av boken och det hoppas jag att många andra i det här landet har haft. Boken finns tyvärr inte att tillgå längre som sån här tryckt utgåva. Däremot så kommer man att kunna ladda ner den från min hemsida www.trumpeter.se. Det är bara att följa informationen där. Har den inte kommit upp när du ser detta så kommer den att komma upp. Det är mycket som ska göras på kort tid nu för att förbereda distansundervisningen. Men jag tänkte att jag vill få ut detta på YouTube så snart som möjligt. Som sagt, trumboken. Jag tänkte bara nämna några ord, vad jag hade för tanke med den. Och om man tittar i den, ni som har den, så är det ju givetvis som så här att på denna tiden när detta gjordes, 1998, då fanns inte YouTube definitivt inte i samma utsträckning som det gör idag. Spotify, streama musik, videos och sånt. Nej, det fanns inte. Möjligtvis så kunde man köpa en riktigt dyr DVD eller VHS-kassett med instruktionsfilmer. Eller så kunde man ju, om man hade tur, få en CD-skiva med den spelboken man köpte. Och tiderna var annorlunda. Men eftersom böcker på den tiden också var väldigt dyra, så upplevde ju jag att elever på musikskolan, eller rättare sagt deras föräldrar, protesterade när det skulle köpas massa olika böcker för olika instrument. Så till exempel en xylofonbok 200 kronor, en virveltrumbok 200 kronor, en trumsetsbok 200 kronor. Så då tänkte jag det att, ja men vad fasen, jag gör en bok själv som tar med det mesta och som blir en grund. För det jag ville också, och som jag tyckte var viktigt då och tycker är viktigt nu, är att man ska spela i orkestrar eller band eller vad man nu vill kalla det. Och då tog jag mig själv som ett exempel. Vad behövde jag lära mig som ung trumslagare, elev på Karlshamns musikskola faktiskt, där jag sen har fått förmånen att undervisa. Vad behöver man kunna? Jo, man behöver ju kunna, som jag skriver i boken här, man behöver ju kunna notläsning, man behöver kunna olika taktarter, trumsetskomp i olika musikgenrer. Man behöver kunna spela lite klockspel och lite melodiskt slagverk. Man behöver ha en bra handteknik. Man behöver också kunna lite olika inslag, till exempel om man ska vara med i en musikkår. Det är ju givetvis mycket roligare om man spelar trumset och man kan göra lite roliga och coola fill, så att man inte bara sitter och håller takten som en metronom hela tiden. Man behöver kunna lite rytminstrument, både hur de ser ut och hur de låter och hur de spelas, och inte minst vad de heter. Timpani, det är också en grej som dyker upp ibland, kanske inte så ofta beroende på att instrumenten är stora och tunga och det är ingenting som man har hemma att öva på kanske, men de fyller ju sin plats i en symfoniorkester, och de fyller sin plats också i till exempel en symfonisk blåsorkester. Så det var min tanke, att skapa en grund för orkestertrummisar eller bandtrummisar. För att spela tillsammans är jätteroligt, det är givande och det är utmanande. Så tanken är ju att du som elev som läser min bok, spelar efter min bok, förhoppningsvis blir den trummis eller slagverkare som folk kontaktar för att de vet att du har en bredd i ditt spel. Du kan kanske spela storband, du kan spela jazz, du kan sitta och spela i en
symfoniorkester, eller du kan lira dubbla baskaggar i ett metalband. Vad vet jag? Det viktiga är att du får välja och att inte du behöver bli vald. Det tycker jag kan vara kul. Sen står det givetvis varje lärare fritt att använda den här boken på det sättet som den tycker att det funkar bäst för dens verksamhet. Jag har förvisso skrivit ut handsättningar så som jag tycker att man ska spela. Och märk väl att jag tycker att man ska spela så för att man ska öva båda armarna och händerna lika mycket. Sen kan det vara fördelar ibland att spela mer med höger eller mer med vänster. Så det säger jag ingenting om. Men i de här övningarna så är tanken att du ska få en grund så att båda dina lemmar funkar jättebra. Sen så kan du välja så småningom om du vill spela mer med höger eller mer med vänster. Eller ja, så är det. Är det någon som vill kontakta mig för att ni har åsikter, synpunkter och så, gör det jättegärna via www.trumpeter.se. Där står det givetvis mer om mig och vem jag är. Där finns information om boken och som sagt, den finns inte att tillgå i detta formatet längre, men jag har den som en PDF. Så jag skickar den gärna. Det är inget att hymla om. Eller skicka behöver jag inte ens göra, utan den kommer ju ligga och laddas ner på min sida. Likadant så kommer det förhoppningsvis att finnas länkar till de här videorna. Det kommer att finnas länkar till SoundCloud där jag har lagt upp inspelningar. Just det! Det ska jag säga att det jag har spelat in nu och som kommer att ligga på YouTube ur denna boken, det är lektion 1 till och med 23. Och då har jag spelat in alla övningar samt etyderna i BPM 68. Förutom de lektionerna som avhandlar flam och ruff. Lektion 21 och 22. Där har jag sänkt BPM:et till 58 för att det ska vara lite lättare att göra de övningarna. Men som sagt, i övrigt är det BPM 68. Jag har också spelat in mellanmarscher nummer 1 till 4 och berättat lite om dem. Samt de olika inslagen som finns, till exempel svensk marschinslag. Märk väl dock att inslagen och mellanmarscherna, de spelar jag i full tempo. Och för mig nu, jag är inte 100, men BPM 104 tror jag. Som ju är ett ganska välkänt BPM vad det gäller svenska marscher annars. Ja, det är väl det hela. Men ja. Spela, ha kul, var rädd om öronen och... Ge dig inte. Ha det bra. Hej då.